Det var en gång en liten pojke. Han föddes 3 sekunder efter sin stora syster. Så han föddes كتير صغير. Och ingen visste om han skulle överleva. Men så la de honom bredvid hans syster. Och hans hjärta började slå snabbare. Dum, dum, dum. Vad är ett mål här? Vi vill ha jobb. Det här är inte ett jobb för vem som helst alltså. Men vi är redo att göra vad som helst.